Hur lång var instruktionen? Fick du reda på det? Alltså, när dörren öppnas ska bara... Det här numret, hur... Om man har ett nummer i sms-form, hur kommer man in på det då? När ska du hoppa, vet du det? Vilken tid? Snart. Kira. Hur känns det? Bra. Jättebra. Här är vi, och nu ser vi de riktiga japparna komma ner här efter en jävla pådrag här. Kommer inte för! Spring! Innan han landar. Vi körde också fel. Ja, vi körde inte fel. Nej. Vi körde fel. Jaha. Men vi körde definitivt inte fel. Samtidigt, så du missar en minut. Absolut inte. Det ska bli jättespännande. Sisten före. Minimihoppåldern var det 3 år med liten skärm. Hopp med liten skärm. Hopp med liten skärm. De säger att de vill prova. Ja, det säger de hela tiden som står upp och tittar ut. För evigt. Det är som att du har gått en kurs i hjärnkirurgi eller något sånt där. Eller behöver hjärnkirurgi. Exakt. Tjena grabben. Tja. Har du den där fiskdisken? Ja. Extra protection. Den där ska du ha när du går ut och raggar brudar. Tjena tjej. Falkhalshoppare. Tänder du på mig nu? Ja. Frös de benen. Notera, hopparen till vänsters matchande längd på overallen, det är... Men de kunde ha bytt byxor de två grabbarna, för han är för långa. Ja. Precis. Nu har vi dig, Theodor Crispin. Hammar tror du? Hammar, ja. Ja. Hammar. Så Alex hoppade sist. Jävla flygtid de får. Snyggt han lägger upp landningen. Fy fan vad läckert!
Fy fan vad coolt. Vad roligt. Hej Alex. Hej Theo. Tja. Är du glad? Ja. Hej Alex. Gick det bra allting? Ja, var superbra alltså. Vad kul. Vilken flygtid ni fick. Härligt jobbat. Vad kul. Vad länge ni var i luften. Shit, vilken lång flygtid det blev efter ni fällde ut. Jag hörde du skrek. Fan, det känns som att man var mycket närmare. 700 meter var så här, oj, shit, det är ju så högt upp. Hur högt hoppar ni ut? 4000 hoppar du. Ni var sist ut? Ja. Hur kändes det att vara sist? Var det coolt? Det var jätteskönt. Bara, ingen här, så bara hoppa ut. Hur var det att accelerera upp då? Accelerera upp i planet? Ja, när du accelererade från att du trillade ut från planet. Det var mycket, alltså det var läskigt att sitta fast när vi snurrade runt. För det var så mycket G-krafter. Ja. Men att hoppa ut, det var bara, okej. Helt sjukt. Vad coolt.